kärringa klippte lurvetussan sin 4 hekto vägde ullen. Oj, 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 vad det diskar. Det går åt mycket diskmedel här. Ja, just det. Oj, oj, de är stora. Ja. Oj, igen. Om du har den där i mitten så går det nog lättast. Oj. Mer. Det räcker inte. Jag ska ha mer. Så det räcker nog så. Ja, vad det går åt diskmedel. Tur är lika basic. För 16 spänn. Ja. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Jag har ännu mer diskmedel. Räcker väl kanske med det där. Men ta en hjälp med vatten ska du se här. Oj! Titta! Kommer mamma och lägger sig i. Det blir alldeles... Se vad skum! Ska du ta upp lite skum? Häller ut allting istället. Gör nytt. Gör nytt. Ja, ska jag igen? Oj, stängde jag av. Det var inte meningen. Kommer här, paja. Sigge, ja, hon är ledsen så jag får gå in till henne nu. Ska du följa med? Ja, va? Vad sa du? Ja, så Sigge är ju nu inte själv där innan. Hon är ju med min morbror då. Sitter där och tjoar med han. Kollar på Efter Fem. Så hon sitter ju inte själv där inne och kollar på tv. Jaha, aj en gång till. Ska du ha vatten i det också? Nej, mer diskmedel ska du ha. Oj. Ja, han har hög volym där inne. Han är lite döv. Kommer lite! Jaha, oj! Det är mycket skum här. Kom, jag diska. Ja. Och kan jag diska? Oj!